Samtyckeslagen är ju ett förtydligande inom sexualbrottslagstiftningen. Den syftar till att visa på vem det är som bär ett ansvar helt enkelt. Alla bär ett ansvar gentemot varandra. Att man ska veta att du eller de vill göra det här som vi ska göra. Den bygger på frivillighet. Och du kan ju ge ditt samtycke på olika sätt. Det kan vara med ord, du kan säga verbalt, jag vill inte, jag känner för, jag känner inte för det. Men du kan ju också visa det med kroppsspråk. Du behöver ju inte säga det verbalt. Det syns ju om man vill, om man inte vill, om man drar sig tillbaka, om man är ivrig efter den andra människan. Så precis som du säger här Frida, känna efter lite situationen. Och är man osäker så det är bra att försäkra sig att den här personen jag är tillsammans med faktiskt vill vara tillsammans med mig. Det gäller ju också till exempel att man kanske har sagt ja tidigare och sen under själva samlaget så förändras någonting och då vill du inte längre. Då är det fortfarande lika viktigt att den andra personen checkar in och kollar. Oj, händer det någonting här? Vill du fortfarande? Det är alltså allas ansvar hela tiden. Det kan ju också vara att du har sagt ja en gång och det har gått bra. Men det betyder ju inte att du har sagt ja till alla gånger efteråt. Det är faktiskt många situationer där du inte har möjlighet att ge ditt samtycke. Det kan vara om du är påverkad av någon form för alkohol eller droger. Eller om du sover. Eller om du är utsatt för någon form för hot. Så har du inte möjlighet att säga ifrån. Det kan också vara att du är medvetslös. Då kan du omöjligt ge ditt samtycke. Det kan också vara att du är i en beroendeställning till personen som vill ha sex med dig till exempel. Då kan inte du heller ge ditt samtycke. Det kan ju vara till en person som är din personliga assistent, en lärare kanske och så vidare. Här är det också viktigt att nämna att du aldrig kan ge samtycke om du är under 15. Det är olagligt. Även om du känner att du har gett samtycke så har du inte gjort det. Man måste vara 15 innan man kan ge samtycke.